loved up, I am on my way, I'm in motion. Hej allihopa och välkommen tillbaka till kanalen. Idag är det faktiskt den 2 december och jag skulle ha filmat in första delen igår. Men jag somnade. Så att jag får börja idag med två luckor, för att jag har nämligen köpt en ny Triss julkalender. Alltså jag är så spänd. Kommer ni ihåg förra året? Herregud vad spännande det var. Så jag tänkte, jag öppnar två luckor idag, både 1 december och 2 december. Så håll tummarna nu, för att nu kör vi. Då ska vi se, då börjar vi. Där har vi nummer ett. Öppna, skrapa, lucka ett. Ja, det gick ju ganska lätt. Tre av samma ger dig vinst. 150 kronor som allra minst. Nu håller vi alla tummarna. Och så kör vi. 10 000. 150. 500. 500. 10 000. 150. Ja. Och där var det en stjärna. Då får vi väl se. Där hade vi stjärnan. Så. Då ska vi hitta nummer 2. Där har vi nummer 2. Skrapa denna lott du får, förutsatt att du fyllt 18 år. Ja, jag tror att jag har fyllt 18 ett antal år sedan. Okej, då kör vi. En stjärna till. Oj, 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 oj. Börjar bra. Det börjar bra, det börjar bra. Det börjar... Alltså lika bra som förra året, tror jag. Jag hoppas att ni tyckte det här var lika spännande som jag gör. Och att ni återkommer till mig imorgon till min kanal för att titta på lucka nummer 3. Så från och med imorgon den 3 december kommer det att publiceras klockan 18 varje dag fram till kalendern tar slut. Så jag hoppas att du vill följa med på min kanal och kolla hur det kommer bli med min lott. Jag är sjukt taggad på detta. Vem vet? Man kanske kan vinna något. Det vore ju trevligt. Som sagt, vi har ju en dröm om en husbil. Eller en campervan som vi ska bygga själv. Hoppas du gillar detta. Glöm inte gilla, kommentera, prenumerera, dela. Och du glöm inte ha det bäst. Vart du än är någonstans. Hej då! Let's go to the ocean. Yeah, let's go outside.